Johanna Lindbagge, fröken Sverige Minimly Tango i Let's Dance. Johanna Lindbagge hyllas av juryn i Let's Dance. Men hon och danspartnern Tobias Wallin hoppas bara på att hålla sig kvar. Det är inte kul att någon måste lämna varje lördag. Vi hoppas att vi får dansa så länge det bara går, säger hon. Johanna Lindbagge, 51, är med i årets säsong av Let's Dance och dansar med Tobias Wallin. Nyheter 24 har tidigare rapporterat om Johannas tid hittills i tävlingen och bland annat om skadan hon fick utstå för några veckor sedan. Johanna Lindbagge och Fröken Sverige, när vann hon? Året var 1993 och Johanna Lind kammade hem vinsten. På andra plats det året kom faktiskt Victoria Silvstedt, och på tredje plats Anna Hofvenstam. Hela livet förändrades. Det gick så jäkla fort allting. Jag var ung och lite naiv. Offentlig person till att bli allmän egendom. Jag växte upp väldigt snabbt och lärde mig att hantera saker själv. Det fanns inget management eller så runt omkring, säger hon. Johanna Lindbagge om numret. Budskapet som paret kommer att förmedla i sin tango är ett om att gå sin egen väg. Och Fröken Sverige-temat kommer att synas i numret, avslöjar Johanna Lindbagge. Min klänning kommer vara inspirerad av den klänning jag bar på Miss Universum-tävlingen för 30 år sedan. Det blir en tillbakablick både när det gäller kläder och ett budskap som man kan ta med sig. Att inte gå vilse i andras fotspår. Ångrar inte tävlingen. Men hon ångrar inte att hon ställde upp i tävlingen, som i dagens mått anses förlegad av många. Det var stort då, och i USA och Latinamerika är det fortfarande stort, men vi i Sverige har ju gudskelov följt utvecklingen och det är ingenting som är aktuellt idag. Det som är skönhet ligger ju i betraktarens öga och skönhet för mig är att vara sig själv. Förra veckan fick Johanna Lindbagge och Tobias Wallin högst poäng av juryn. Men något favoritskap vill Johanna Lindbagge inte höra talas om ännu. Jag måste ge en elogge till Tobias som är grym på att göra nummer som jag ska försöka klara av så bra jag bara kan. Det är kul att juryn och publiken tycker om det jag har gjort. Men nu är det en ny vecka och alla är jätteduktiga. Johannas passion för dansen. Trots att Johanna Lindbagge aldrig tidigare hade provat på pardans innan hon började träna inför Let's Dance kan hon redan nu känna en passion för dansen.
och förutom träningsvärk har hon lyckats hålla sig skadefri. Jag har lite blåmärken, men det är ingenting jag går omkring och tänker på. Det betyder ju att man har gått in för det här. Det är intensivt. Vi tränar varje dag och det är likadant för alla. Vi mår så himla bra av det här, förutom att man kan vara lite trött ibland. Johanna och maken Anders Bagge. Trots att maken Anders Bagge medverkade i Let's Dance redan 2011 har paret aldrig dansat med varandra hemma. Johanna Lind Bagge säger att dans inte är makens grej. Jag tror att Anders åkte ut i det fjärde programmet om jag inte minns fel. Sissy som han dansade med fick nog slita ganska hårt under träningen. Hon har ett råd till alla där ute som blir sugna på att dansa efter att ha sett henne virvla runt på dansgolvet. Till alla där ute som går runt och funderar på att börja dansa, bara gör det.